idag är vi här med 20 frågor som ni kanske inte visste om mig. Eller bara 20 frågor. Någonting utav det i alla fall. Vi sitter i garderoben för att vi ska liksom vara lite mer personliga, tycker jag. Och för att bli lite mer personliga så måste vi ha lite frågor också. Så jag har tagit fram ungefär 20 frågor med kanske en bonusfråga i slutet. Det märker vi. Så ni kanske får känna mig bättre, vad jag kanske gjort innan i mitt liv och massa sådana grejer. Jag tycker vi bara kör rakt in i kaklet med våra frågor. Och så kör vi igång. Första frågan är: finns det någonting som jag har testat som jag aldrig kommer göra igen? Ja, det finns det. Jag bor i Halmstad. Här har vi ett ställe som heter Grötvik. Och ett annat ställe där som jag heter Kolbrottet. Det är en, vad ska man säga? Det är ett hål som har fyllts med vatten. Och runt den här grejen så är det en bergsvägg som man kan liksom hoppa ifrån. Folk hoppar liksom därifrån. I alla fall när jag var mindre. Nu har de satt stängsel och grejer överallt. Men du kan liksom hoppa från, jag kommer riktigt ihåg vad det var. Jag tror det är från 6 meter upp till 20 meter. Som sagt, när jag fyllde 18 så tänkte jag då att det kan vara jättekul att liksom om jag ändå ska dö. Jag vet, det är helt ologiskt. Så ta inte efter mig, det är jättesjukt tänkt. Jag och två kompisar, vi åkte bort dit och tänkte att fan, vi ska hoppa från 20 meter idag. Så vi tog på oss våra gympaskor. Åkte bort dit då såklart. Ställde oss där uppe. Det var ju jävligt högt, ska jag ju tala om för er. Jag vet inte om det är 20 meter, men det är högt som fan i alla fall. Ni ska få ett klipp här så får ni se ungefär högt i alla fall. Ja, och där hoppar vi i alla fall ifrån. Vi stod och velade jättelänge. Till slut, alltså jag är en sån person som alltid måste börja. För att jag vill inte göra någonting efter någon annan. För jag vill alltid vara den här som har börjat. Var den här tuffa killen. Jag tog sats, sprang och hoppade. Hörde det här ljudet som det kommer när det går snabbt. Du vet den här, det där ljudet. Så när jag hoppade så ser jag en big abouta sten. Alltså verkligen hur stor som helst under vattnet. Och den här stenen var ju kanske 8 meter ner under vattnet. Men för en som har precis hoppat från så här 20 meter upp i luften och ser en sten, den tänker ju att jag kommer ju dö nu. Det här kommer ju jätteont. Men jag sitter ju här idag så jag dog ju inte. Så under tiden jag hann tänka på detta och sprattla med händerna och grejer, så glömde jag att ta in händerna till min kropp liksom. Eller jag hann inte hela vägen rättare sagt. Så när jag väl kom ner till ytan så hann inte jag in hela vägen. Så jag hade sån här bit kvar till själva kroppen. Det resulterade i när jag landade i vattnet så flög ju mina händer liksom bakåt. Och jag sträckte ju bröstkorgen. Alltså nu var det ju inget allvarligt. Det sträckte ju bara, så det gjorde ju lite ont. Så jag tänkte liksom inte mer på det. Så jag simmade upp till ytan. Hade lite ont, det hade jag. Men jag var ju så exalterad utav adrenalin, glädje, att jag hade liksom hoppat. Så jag skrek ut av lycka. Och sen efter det så är det min kusins tur. Och han hoppade, hoppade, skrek när han hoppade. Men problemet är att han glömmer kolla upp. Så han kollar ju ner hela tiden. Och han glömmer ju kolla upp när han ska liksom, när han ska slå i ytan. Så han får ju en smäll rakt i ansiktet. Så han skadade sig också. Oavsett, det här var den sjukaste grejen jag har gjort. En utav dem i alla fall. Det kommer jag absolut aldrig göra om. Det är en sån grej som jag bara gör en gång i livet. Men det var jävligt kul. Men sen säger jag ju inte att jag inte kommer hoppa från andra ställen. Men just där, aldrig i livet. Och fråga nummer två är: har jag några knäppa vanor? Nej, alltså jag har väl inte så många som jag kan så här, säga själv. De som känner mig kan ju säkert säga hur många som helst. Jag personligen vet en vana. Och det är att jag alltid måste ha sista ordet. Det spelar ingen roll vad. Det kan vara när man bråkar. Fast då är jag bara envis. Det kan vara som att säga hej då till en kompis. Om han säger hej då och jag säger hej då. Och han säger ha det bäst. Då måste jag säga ja. Ha det bäst du med. Det kan vara liksom vad som helst. Det, från hej då till att jag måste säga hej då sist. Eller om någon säger jag ska vara tyst. Så säger jag, ja, börja du. Det är ingen bra grej. Det säger jag inte. Det är bara en sån vana jag har. En knäpp vana, knäpp grej. Det är ingenting jag är stolt över, men det är den jag är. Ja, ni som måste stå ut med det, jag ber om ursäkt. Har ni några sådana här konstiga vanor, typ som att måste ha sista ordet? Så vad kan ni kommentera det nedanför? Tredje frågan är: har jag någonting som jag är rädd över? Alltså jag är inte så himla rädd överlag eller lättskrämd eller... Men det finns en grej som jag kan sålla ut ganska snabbt. Och det är, jag är inte rädd för hajar i sig, de är så fina varelser och sånt. Jag skulle aldrig vilja stöta på en i en sån här hajbur, ni vet. Sån hade jag nog kunnat stå ut med. Som de här dykvideon som jag gjorde, där var jag under vattnet och det var mörkt. Så jag skulle vilja säga att min fobi, eller det jag är rädd över mer. Så min fobi, eller vad man ska säga, det är nog att jag vill veta vad som är under mig. Jag är riktigt rädd när man inte så här ser botten eller veta vad som är under. Vi tar det som ett exempel när jag simmade där.
i mina dykvideos. Det var ganska så här dålig sikt och sånt. Och jag måste säga, det var faktiskt jävligt läskigt, för man såg liksom inte. Det är någonting med att inte se tillräckligt långt och inte veta vad som kommer hända eller kan hända, eller bara själva grejen att inte se. Det är som när ni simmar och har huvudet över ytan och ni råkar nudda någonting på botten. Ni vet ju inte vad det är, men det är säkert bara alger. Men i ert huvud så är det världens största bläckfisk som vill äta upp till exempel. Fråga nummer 4, det är: vad är mitt lyckligaste minne från min barndom? Och jag har så sjukt många, så jag vet inte riktigt var jag ska börja. Jag tänker bara ta en, och det är när jag faktiskt åkte skateboard. Jag hade försökt det här trixet hur länge som helst, verkligen gett hela mitt liv till att försöka det här. Ramla, slå mig och grejer. Alltså det här är inget avancerat trick, det var bara jävligt jobbigt att landa. Ni vet vad en ollie är, och ni som inte vet vad en ollie är, det är när man hoppar med skateboarden då. När man hoppar upp, det var på en skatepark inomhus. Du åkte ner, sen åkte du på marken, åkte upp över någon, jag glömde vad allting heter just nu. Men du åkte upp, ner, och sen åkte du upp på en ramp igen. Här uppe så gick det ungefär så här. Så du åkte upp här, och här var en platt yta. Och när du var här så skulle du hoppa då. Och när du hoppade så skulle du skjuta fram din skateboard, ta tag i själva nosen på brädan och snurra den med handen så du fick en kickflip samtidigt. Och ni som inte vet vad en kickflip är, det är när man åker på en skateboard, du hoppar, gör så brädan snurrar och sen landar. Men i mitt fall var det att jag skulle hoppa upp, ta den med näven, snurra den för hand och sen landa på den. Det är inget avancerat trick i sig, men det var så sjukt svårt för mig att faktiskt klara av det. Jag vet inte varför, men när jag väl klarade det, alltså jag var så glad. Alltså det gjorde ju hela min dag. Alltså jag hade ett leende på läpparna hela tiden. Jag var så sjukt jävla glad över att jag faktiskt hade gjort någonting som jag var stolt över. Det tror jag är ett utav de lyckligaste minnena jag har i alla fall. Den femte frågan är: vilken ögonfärg har jag? Ni sitter säkert och tänker, men vad fan ska jag veta det för? Han har blå ögon. Det är väl ingenting mer med det. Ja, jag har blå ögon. Men det är de flesta kanske inte vet, det att jag har en brun prick i mitt ena öga. Här är min ögonfärg. Jag vet inte om ni flesta kanske inte ens har lagt märke till det faktiskt, men här är de i alla fall. Den ena är blå, den andra är också blå, fast den har en liksom brun prick i det. Jag vet inte om jag kan zooma så himla mycket till. Så här ser det ena ögat ut. Det har en brun bajsfläck, eller vad man ska säga. Men det är ganska tufft, vill jag väl ändå säga. Och det är väl ingenting de flesta kanske lägger märke till, eller så här. Han har en brun prick i ögat. Så jag har två olika ögonfärger kan man typ säga. Det kunde ju varit värre, jag kunde ha haft det blått och det är brunt, men det hade bara varit coolt. Den sjätte frågan är: vad är mitt mest pinsammaste ögonblick i mitt liv då, hittills? Det är en grej som sticker ut lite mer efter jag har tänkt lite. Det är, alltså man har gjort så mycket pinsamt. Men det var i alla fall så här att jag och min kusin, vi hängde oftast med en tjej. Eller ja, vi hängde kanske inte med henne så mycket, men hon var med lite då och då. Vi ville ju såklart fråga om hon ville vara med och leka, eller hänga, eller nu vad vi sa. Vi säger leka för det låter ganska pinsamt. Vi skulle gå hem till henne, små som vi var så vågade vi inte riktigt plinga på. För det var en tjej, vi var killar, det var, man var lite såhär feg. Så min kusin övertalade mig då att jag skulle plinga på och fråga om hon ville vara med då. Så jag samlade lite mod, tänkte att det är ingen jobbig grej. Varför skulle jag inte kunna gå och fråga om hon ville vara med oss? Min kusin stod på liksom, det var sån här radhus. Och han stod liksom där bilar kör på vägen då och kollade på mig medan jag gjorde det här. Tänkte det var lite konstigt, han kunde ju hängt med åtminstone, i alla fall lite närmare. Så jag liksom går fram och plingar på och det öppnar en tjej. Det min kusin inte hade sagt är att hon har en syster som är lite äldre. Och det visste inte jag. Så när hon öppnar så tänker jag ju att det är hon. Utan tvekan. Så jag frågar ju: hej, vill du med oss och leka? Så hon står och kollar på mig som ett frågetecken och undrar säkert om jag är dum i huvudet eller någonting. Så hon säger ju såklart: va? Så jag frågar igen: vill du med och leka? Och hon står ju självklart där som ett frågetecken igen. Och till slut så kommer den här kommentaren, eller svaret, som gör att jag skäms så sjukt jävla mycket. Och det hon säger är: jag tror du letar efter min syrra. Och jag har ingenting att säga till det, för det är ju det jag gör. Så jag säger ju: är din syrra hemma? Och hon säger: nej, det är hon inte. Och sen blir det stelt. Och jag säger: okej. Och sen så stänger hon dörren. Och min kusin står där bakom. Han skäms, för han visste ju om att hon hade en syrra. Och han skrattar. Och jag står där som en jävla idiot och skäms. Så det var ett utav de mest pinsammaste ögonblicken på min barndom då, blev det ju. Jag skäms nästan bara jag tänker på det igen. Den sjätte frågan är: vad vill jag uppleva innan jag dör? Jag har två grejer jag vill uppleva. Den ena kommer hända. Den andra tror jag inte kommer hända, men vi får se. Jag hoppas på det verkligen. Jag hoppas verkligen på det. Den ena är fallskärmshoppning. Det hade varit så sjukt kul att åka upp i ett flygplan, filma allting såklart, och hoppa ut och bara känna att jag faller.
och förhoppningsvis överlever då. Och bara få det här fria fallet och bara känna att man är på väg neråt och bara känna att fallskärmen vecklas ut och bara sitta där i luften och flyga och... Nej, det hade varit sån sjuk jävla upplevelse. Och den andra upplevelsen är, det är att sitta i en sån här G4 simulator. Eller nu, jag vet inte riktigt vad den heter. Ni vet liksom militären, du vet när de sitter i den här stora kapseln och fastspända och grejer. Den snurrar runt så här jättesnabbt och mäter den här G-kraften. Och till slut så svimmar de såklart. Men det hade varit något riktigt häftigt att uppleva. För jag blir aldrig yr, men jag tror inte det spelar någon roll i den situationen. Så jag vill ändå tro att jag hade klarat en del i alla fall. Jag hade säkert klarat min 4-5 eller någonting. Men det hade varit sån sjuk jävla upplevelse att göra. Tänk att bara sitta fastspänd där och bara, är du redo? Ja, så bara. Och då bara känner man att man trycks bak i stolen. Nej. Innan jag dör så hoppas jag att jag kommer få uppleva det. I alla fall inom en snar framtid, medan jag fortfarande är ung och jag vill inte göra när jag är 60, för då kanske jag dör. Så är det någon där ute som känner någon som har massa kontakter till en sån här jävla snurrig grej, så e-maila det till mig, så är jag lätt på. Det hade varit så sjukt kul. Fråga nummer 8, det är: vad älskade jag göra när jag var mindre? Som ni vet så heter jag ju Skate & TV. Ja, namnet säger allting. Jag åkte skateboard. Jag åkte så sjukt mycket skateboard. Det var verkligen allting jag visste och kunde och älskade. Jag, min kusin och några andra kompisar åkte skateboard. Vi åkte säkert 7, 8, 9, 10. Alltså vi åkte så sjukt många timmar. Man blev ju inte trött när man var mindre. Man kunde bara fortsätta plöja och plöja och plöja. Och man kunde bara köra så länge man bara orkade, drack lite vatten. Körde vidare. Slog sig, hade blåmärken över. Allt. Men det var så sjukt kul. Man blev så glad. Det var det jag älskade med min uppväxt. Det jag inte gillade med att åka skateboard, ni kanske man ska säga, men vi byggde alltid ramper till oss själva. För att när jag växte upp så fanns det inte skatepark, skatehallar i Halmstad. Så vi tog ju saken i egna händer och byggde vårt eget. Vi byggde på tennisplaner, vi byggde på skolgårdar, vi byggde emellan, ska man säga, huskomplex. Vi byggde överallt vi kunde. Och det slutade alltid på samma sätt. Vi kom ut dagen efter och då hade fastighetsskötarna eller några andra jävlar tagit sönder det, forslat bort det, plockat ner det och bara förstört allting. Vi försökte allt. Vi gick till kommunen och frågade om de kunde fixa. De sa nej. Och det enda vi försökte göra var att förbättra våra liv och göra det lite roligare för oss, medan vi utförde vår hobby helt enkelt. Nej, det var det enda som var tråkigt med det, att de alltid förstörde det vi hade byggt upp. Fråga nummer 9 är: vad är bästa minne ifrån skolan? Det finns en grej som sticker ut så sjukt mycket, och det var min vän Kristoffer, heter han. Han gillade så här göra bus och skämta på andras bekostnader. Jag tyckte det var skitkul i alla fall. En dag så satt vi då i klassrummet. Vi hade en annan kompis som hette Shane, som tyvärr alltid blev den som fick stå ut för allting. Så ser du det här, Shane, jag ber så mycket om ursäkt för det, men nu efter han så är det ganska kul. Så i alla fall, han kom på den bästa planen var att vi satt på lektion. Kristoffer, som han heter då, han sträckte sig för att ta nycklarna från hans jacka och fick tag i dem. Och det här var på vintern, ska jag också säga. Så efter han hade fått de här nycklarna från sin kompis jacka i klassrummet, som satt precis framför han, så sa han: jag måste gå på toa. Och självklart fick han det. Och jag sa ju också då att jag måste också gå på toa, som en riktig kompis. Så vi fick det. Vi gick inte på toa, tyvärr. Det vi gjorde var att vi sprang ner, tog en jädra massa snö. Alltså jag menar jättemycket snö. Upp i korridoren, upp till Shanes skåp då. Det här är inte snällt, det är det inte. Men det var jävligt kul. Vi låste upp hans skåp och vi fyllde det med snö. Och efter det så gick vi in till klassrummet igen. Satt oss ner, la tillbaka hans nycklar och väntade. Men sen så kunde vi inte hålla masken, så vi sa ju: du kanske borde kolla ditt skåp. Och han sprang och kollade och det hade smält. Det var så mycket vatten och alla böcker, alla låneböcker, allting var förstört. Men jag hoppas inte han fick betala någonting i alla fall. Men det var det mest roligaste jag någonsin varit med om i hela min skolgång i alla fall. Men jag råder det, gör inte det, för det är så sjukt elakt och det kan kosta jättemycket pengar, men det var jättekul i alla fall. Fråga nummer 10 är: har jag dansat något? Ja, det har jag faktiskt. Jag har dansat breakdance. Och för er som inte vet vad breakdance är, så är det det här. Doing
Oh yeah, I roll up to the party with the handle of Bacardi and I pass it off to all of my friends. Riktigt sådär bra var jag inte, kan jag inte påstå. Jag kunde snurra på huvudet och snurra på ryggen, det var typ allt. Men jag höll på med det så länge, kanske 3 månader totalt. Jag har i alla fall dansat breakdance. Fråga nummer 11, har jag eller har jag haft smeknamn? Jag har haft 2 smeknamn, eller om man nu får kalla det smeknamn, det vet jag inte. Det kan vara ett skämtnamn rätt sagt. Ett, när jag gick på gymnasiet, då började de flesta kalla mig Konrad. Jag vet inte varför, men det spred sig så mycket så att lärarna började kalla mig Konrad. Så istället för besur så tänkte jag, men jag kör på det. Och det blev en rolig grej utav det istället. Sen nu på det här jobbet som jag är på nu, där började en kalla mig Cayman. Och det höll i sig ett tag. Men så ja, Konrad och Cayman. Cayman vet jag inte varför de började kalla mig. Men whatever floats your boat. Fråga nummer 12, vilket stjärntecken har jag? Jag har lejonet faktiskt. Så fråga nummer 13, har jag tatueringar eller piercingar? Jag har den tatueringen som är här, som ni alla redan har sett. Sen har jag den här tatueringen på revbenen. Den betyder i alla fall en chans. Oftast här i livet så får vi kanske bara en chans. Så man ska ta vara på de chanserna man har här i livet. Men jag har haft en piercing i ögonbrynet. Därav har jag ett litet R här. Som går här till här. Så ja, jag har tatueringar. Jag har 2. Och jag har haft piercing. Fråga nummer 14. Har jag några fobier? Vi var inne på det innan. Med hajar och allt sånt där. Men en fobi som jag har. Jag har en fobi som jag kan hantera. Jag kan acceptera det. Men jag tycker verkligen inte om dockor. Då syftar jag inte på såna här Barbie-dockor eller Ken-dockor. Jag syftar enbart på, ni vet, de här porslinsdockorna. De här riktiga skräckfilmsdockorna. De här man trycker fram huvudsöppnarna eller baken nu vad det är, nu de här jävla dockorna som öppnar skit. De är riktigt jävla vidriga. Det kommer aldrig komma in en docka i mitt hem. Det är inte så här att jag blir rädd för dockor om någon tar fram en docka bara haha. Jag vill inte vara närmare dem mer eller mindre. Jag tycker de är äckliga. Det utstrålar ju inte glädje om man säger så. Så varje gång man är hemma hos någon som är riktigt gammal eller någon som har sådana så är det liksom varför har du den? Den är ju skitful. Porslinsdockor, sådana äckliga. Nej, bort med det. Det vill jag inte ha i mitt hem. Fråga nummer 15. Vilken låt gör mig mest glad när jag hör den? Det finns ju hur många låt som är som gör en glad, det är ju klart. Men det finns en låt som gör mig lite extra glad. Och det är Michael Bublé, It's Gonna Be A Good Day. Och låten låter ungefär så här. I don't know why you think that you could help me when you could. Ni får bara höra det lilla, för jag får inte spela upp länge. Så om ni vill höra låten får ni gå in på Spotify och så får ni lyssna på den där helt enkelt. Fråga nummer 16. Som ni vet så gillar jag att spela gitarr. Då är frågan, gillar jag att sjunga? Svaret på den frågan är, självklart gillar jag att sjunga. Jag sjunger så mycket jag kan. Det kanske inte låter bra alla dagar. Det kanske låter jättebra andra dagar. Folk kanske tycker jag suger. Medan andra kanske tycker jag låter lite bättre. Men det är helt och hållet en smaksak. Jag personligen tycker att jag sjunger helt okej. Okay, och jag kommer fortsätta med det oavsett om någon tycker annat. Nu har vi kommit fram till fråga nummer 17. Och det är, har jag några dolda talanger? Och nu kommer vi in på breakdance igen och lite sånt där. Min dolda talang är att jag har inte gjort det på ett tag. Men jag borde kunna snurra på huvudet. Min andra dolda talang, det är att jag har aldrig gått i gymnastik. Jag har aldrig gått någonting sånt där. Men jag kan göra volter, jag kan göra volt och dyk. Alltså, det är ingen stor avancerad grej. Jag har lätt för att manövrera min kropp. Kort och gott, jag kan göra volter och springa och göra en volt så här på marken som man snurrar runt och sen gör man en bakåtvolt. Ja, men för att sammanfatta det lilla, jag kan snurra på huvudet och jag kan göra en del volter. Så det är väl min dåliga tank. Fråga nummer 18 är, vad är det sjukaste jag någonsin gjort? Det sjukaste jag har gjort, jag vill ändå säga att det sjukaste jag och mina kompisar har gjort, det är att vi kom på en idé i Halmstad såklart då. Att vi skulle cykla till Helsingborg tror jag det var. Vi tog min gamla kamera. Packade ner en hel del grejer till vatten och sånt där. Och sen så cyklade vi från Halmstad till Helsingborg helt enkelt. Om det nu inte var Ängelholm. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det var just nu. Nu blev jag osäker. Och det tog en hel dag att cykla dit. Och vi hade ett tält med oss. Och det tältet satte vi upp jämte en väg. Och på en åker. Och så tror jag vi hade jackor. Eller jag kommer inte riktigt ihåg. Men vi hade bara något enkelt att dra över oss. Liksom så här. Men det var det absolut sjukaste jag har gjort. Och jag kommer aldrig göra om det igen. För att vi hade så ont i våra rumpor. Efter att ha suttit på en sadel så sjukt länge. Och så mycket. Men nu i eftertanke så var det riktigt kul.
Fråga nummer 19, det är: har jag något favoritspel? Som det ser ut just nu så har inte jag något så här riktigt så här: det där spelet, det är det spelet jag älskar. Så jag tänker säga så här att det spelet som jag personligen gillar mest, eller gillade, jag vet inte om jag gillar det längre, men det är WoW, World of Warcraft. World of Warcraft, det är ett spel som jag alltid kommer kunna fastna vid här. Jag fastnar så sjukt himla lätt i det spelet. Sen spelar jag det konstant tills jag är så trött på spelet. Sen vet jag spelar det med och då slutar jag helt enkelt. Det är, alltså, det är när man gjort tillräckligt eller levererat upp en gubbe till max. Och sen till slut så blir det bara att jag har gjort det mesta som jag tycker är kul. Och sen slutar jag. Det är ju ingen optimal grej det jag håller på med. Det är i alla fall ett utav de spelen som jag personligen har mest kärlek till. Och såklart mest minnen då. Och nu har vi kommit fram till den absolut sista frågan. Vad är det mest dummaste jag har gjort? Det absolut dummaste jag någonsin gjort. Det är ingenting jag är stolt över. Det är idiotiskt. Det är inte smart överhuvudtaget. Tack vare jag gjorde det så fick ni den här berättelsen. När vi var 15-16 tror jag det var. Under moppetiden helt enkelt. Så var vi ute och körde. Jag hade också en moppe. Men det var inte den jag körde. Min var någon annanstans. Jag vill väl ändå påstå att jag ville styla. För att man var i den åldern man ville visa. Man är fan tuff alltså. Det slutade i alla fall med att vi var ute och körde. Jag fick en vision över att jag skulle styla då. Och vi var 3 stycken på den här vespan. Eller EU-moppen. Och 3 stycken är ju för, bara där är för mycket folk på en moppe. Men det sket ju i såklart. Jag tänkte att jag skulle vara den coola och ställa mig längst bak på den här moppen. Där vi var 3 redan på. Så jag ställde mig upp på den här moppen. Inga konstigheter här. Allting gick jättebra. Vi åkte framåt, vi svängde, hade jättekul. Min kompis körde. Det satt en precis bakom han med en luva. Jag höll i hans luva så hårt jag bara kunde. Men det var här det gick fel. Min kompis valde att svänga vänster. Och under tiden han svänger vänster så lutar jag min kropp åt höger. Och ni kan ju förstå vad som händer. Moppen drar åt vänster medan jag håller i den här luvan. Samtidigt som jag glider åt höger. Och jag kan ju inte hålla, och jag ska tillägga, vi körde i 40-50 km i timmen här nu. Och jag kan ju inte hålla kvar i hans luva. Vid det här tillfället så vet jag om att jag kommer slå mig. Jag kommer ramla, jag kommer skada mig. Och jag kan ju inte hålla kvar i hans luva. För det kommer ju resultera i att jag kommer dra med den här snubben också ner i marken. Och det är ju inte alls schysst. Så för att inte skada en till person så gör jag det enda logiska. Jag släpper hans luva samtidigt som jag hoppar åt höger och försöker landa på gräset då. Bara att det är väldigt långt till gräset. Så visste jag om att jag kommer landa på asfalten. Där kommer jag ont. Så jag landar på mina fötter på asfalten. Mina ben flyger bort. Jag ramlar ner. Snurrar runt. Jag vet inte hur många gånger. Innan allting hände så ville jag inte ha hjälm på mig. För jag ville vara så pass tuff. Men jag blev övertalad att ta hjälmen. För hade inte jag haft hjälmen där som jag blivit så här tvingad till, eller man ska säga. Det var ju en logisk grej att ha hjälm på mig. Men hade inte jag haft hjälmen på mig så hade jag kanske inte suttit här nu och pratat så här normalt. För att jag slog i huvudet i marken med hjälmen så det blev ett stort skrapsår i hjälmen. Och jag slog i min sida och fick ett stort köttsår. Men så dum och ung som jag var så valde jag att istället för att åka till sjukhuset direkt och lappa om mig, så valde jag att åka och käka en pizza som vi skulle göra. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte där. Här sitter jag med ett blödande sår, öppet sår, och valde att äta en pizza istället för att åka till sjukhuset direkt. Så efter vi hade käkat en pizza så stack vi direkt till sjukhuset. Plåstrade om mig. Sen var det klart. Och jag vet inte riktigt om man ser om det blir något. Det blev ett ärr, men jag vet inte om man ser det. Men jag ska försöka. Jag vet inte om ni ser, men här är i alla fall ärret som jag fick. Och det är ett litet ärr jämfört med att det var kanske så här stort från början. Det själva såret. Men jag fick bara detta lilla märket. Och jag är väldigt tacksam över att allting faktiskt gick så bra som det gick. För jag kunde lika bra kanske brytit armen, jag kunde brytit benet, jag hade kunnat landa på en pinne och fått den genom magen eller vad som helst. Det hade kunnat gå mycket värre än vad det faktiskt gjorde. Men det gick jävligt bra som tur är. Och jag tänker avsluta med en bonusfråga. Och det är liksom inte ens en fråga, det är mer att jag vill säga det. Det är en parfym som jag hade när jag var jätteliten. Och jag minns den så bra att den luktade så sjukt gott, men jag kan hitta den, fast en bild utav den. Och den luktar så sjukt gott. Men jag har inte hittat var jag kan köpa den. Det är i alla fall den här. Och den är från Puma. Den luktar så sjukt gott. Alltså mina minnen bara boom. Men ja, det är bonusfrågan. Min bästa parfym, det är nog definitivt den här.
Så som jag minns i alla fall. Så om jag någon gång hittar den så kommer jag bli så sjukt glad. Och om ni hittar den, tveka inte på att skriva till mig, så kommer jag bli så sjukt jävla glad i alla fall. För det hade varit nog den bästa presenten jag hade kunnat tänka mig. Nu var 20 frågor om mig avklarade. Så hoppas ni känner mig lite bättre nu. Jag tycker att jag känner mig själv lite bättre nu. Så hoppas ni har fått svar på kanske någonting ni ville veta. Det här var i alla fall allting för den här gången. Hoppas ni har en skitbra dag. Och så ses vi i nästa video. Peace out! Dress that shows her body, and she's hanging out with all of her friends. Yeah, yeah, let's go. Yeah, she wants to play it like that. Look her in the eyes, and she's looking right back. Feel the